Vilket bråk är störst? 2 femtedelar eller 2 sjättedelar? Och då tänker jag pizza här igen. Om jag har en pizza och delar i fem delar så är varje del då en femtedel av hela pizzan. Och det blir en större bit än om jag delar pizzan i sex bitar och ser hur stor en av de här bitarna blir, för det är en sjättedel. Så en femtedel är en större bit än en sjättedel. Och har jag två stycken femtedelar då så måste de delarna vara tillsammans större än två stycken sjättedelar. Så svar här då... Två femtedelar är störst.